Då hälsar vi er välkomna till Svenska Spels kontor här i Solna för den här presskonferensen där två trupper ska presenteras för matcher här i april. Det är damerna som inleder sitt EM-kval mot England och Frankrike och så ska U23 spela landskamper också mot England och mot Norge. Så Peter kommer inleda som vi brukar och sen är det Martins tur att dra de två trupperna och så fortsätter vi med frågor därefter. Så med den korta inledningen så välkomnar vi Peter. Tack Fredrik och välkomna. En kort inledning och får se hur kort min inledning blir. Kan man säga så här att ett ord man har funderat på senaste veckorna här är egentligen sen Bosnien-Herzegovina är äntligen. Äntligen får vi möjligheten att börja tävla igen och möjligheten att kunna ta oss till EM i Schweiz här 2025 och det börjar här nästa fredag mot England på Wembley. Tittar man på det här kvalet som vi gjorde i Bosnien-Herzegovina borta hemma 5-0 så är det klart att det är en motståndare som vi pratar hela tiden om en feed forward, det vill säga att vad tar vi med oss från de här matcherna in i nästa match och vi kommer möta ett lag som inte spelar på exakt samma sätt som Bosnien-Herzegovina naturligtvis. Så att det är lite andra premisser, lite andra förutsättningar och så vidare. Någonting som är hela tiden vår vardag, det är ju att spelarna är ju i sina klubbar. Det här med speltid, hur mycket man spelar och så vidare. Så att när man tittar på att ta ut en trupp så kanske det inte... Av de här 25 vi har tagit ut nu så är det inte det är 11 som kommer starta. Det är 5 som kommer hoppa in varje match och så vidare. Så att det som hände, en sån här detalj efter Bosnien-Herzegovina matchen hemma. Vi vinner med 5-0 där och på vårt centrala mittfält så spelar Hanna Bennison och Filippa Annedal. De spelar 90 minuter där. Sen åker de hem och så möts de i helgen. Manchester City mot Everton. Filippa Annedal, 0 minuter i den matchen. Hanna Bennison, 90 minuter och mål bland annat i den matchen. Väldigt snyggt mål. Så det här är lite vardagen för våra landslagsspelare med olika speltid. I en optimal landslagsmiljö så vore det naturligtvis att alla spelar 90 minuter och så vidare. Man får hela tiden värdera in. Bra träningar och så vidare och var man befinner sig och vem man konkurrerar med. Så att truppen vi har tagit ut nu är egentligen väldigt anpassad i vårt sätt att se det på de här två matcherna mot England och Frankrike. England då 5 april på Wembley och det är klart att en borta match i Bosnien-Herzegovina på en träningsanläggning inför några hundra. I skillnad mot det här, England borta, ett av världens bästa lag, så blir det andra skillnader. Då. Därför känns det skönt att ha en erfarenhet av att möta den här typen av motstånd. Så att vi måste på något sätt se till att vi gör det svårt för dem med många delar i vårt spel. Men också, man kan inte anpassa, för det låter som att man gör någonting som motståndarna vill, utan göra det väldigt svårt för dem här. Och sen har vi på den här samlingen då Frankrike hemma 9 april då på Gamla Ullevi. Så det är förutsättningarna. Och från de här veckorna kan man ha också en sån här sak som jag tycker är intressant. Är exempelvis en sån som Linda Sembrant som 37 år spelade 90 minuter i en väldigt man ser bra match här mot Wolfsburg. En seriefinal då i tyska Bundesliga och håller den nivån. Jag kan säga att oavsett vilken ålder man är eller någonting så kan jag, när man går då ifrån Juventus och vill liksom spela på absoluta högsta toppnivå så tycker jag det är imponerande och naturligtvis mycket glädjande när vi har spelare som spelar på den absolut högsta nivån i de här lagen och Linda Sembrant är en liksom föregångare för många av de här unga spelarna så att ibland kan man glädja sig lite extra åt de här som verkligen liksom, håller i och vill spela på absoluta toppnivå. Truppen som vi har tagit ut till de här två matcherna
är följande. Tre målvakter. Tove Enblom, Bålerängen. Jennifer Falk, BK Häcken. Cecilia Musovic, Chelsea. Så de tre målvakterna. Det är Emma Holmgren, är någon som undrar det, är för tillfället då skadad så att inte uttagningsbart i den här samlingen. Och var inte det förra heller. Backlinjespelare, eller backar. John Andersson, Hammarby. Nathalie Björn, Chelsea. Magdalena Eriksson, Bayern München. Emma Kullberg, Brighton Hove. Stina Lennarsson, Hammarby. Hanna Lundqvist, San Diego Wave. Amanda Nildén, Tottenham. Josefin Rybrink, BK Häcken. Linda Sembrant, Bayern München. Så de nio spelarna har vi tagit ut. Vi kommer att ha 25. Det innebär att vi kommer att ha 23 spelare i den i den truppen som spelar mot England. Och så två kommer att hamna utanför av de här 25. Men där är backlinjespelarna. Mittfältare forwards. Följande. Filippa Annedal, Manchester City. Anna Anvegård, BK Häcken. Kosovar Aslan i Milan. Anna Bennison, Everton. Sina Blackstenius, Arsenal. Sofia Jakobsson, San Diego Wave. Madeleine Janogy, Fiorentina. Rosa Kafaji, BK Häcken. Frida Rolfö, Barcelona. Elin Rubensson. Houston Dash. Johanna Rytting, Kaneryd, Chelsea. Matilda Winberg, Tottenham. Julia Sigotti Alme, Brighton Hove. De mittfältare, forwards, är uttagna till den här samlingen. Så lämnar jag över till Martin och U23. Tack Peter och hej på er igen. Jag ska inte ha så långt perspektiv bakåt eller ta så lång tid, men bara nämna att vi inledde året med U23 mot Danmark och vann matchen där med 4-1. Gjorde en riktigt bra prestation, hög intensitet, och tävlar gör vi i U23 om platser i A-landslaget och platser i vår trupp och så vidare. Så att de här spelarna är bra att de har spelare som Linda Sembrant och andra i A-landslaget som har långa karriärer. För att ibland är det svårt att landa i det lite längre perspektivet för de här unga spelarna. Att det finns år kvar. Det här med tålamod är viktigt för dem att få reda på och få jobba med. Vi har två matcher den här samlingen och precis som Peter eller Fredrik nämnde att vi ska också möta England som också är ett av världens bästa U23-landslag 4 april. Och sen så möter vi Norge på hemmaplan och då hoppas vi på att Gävleborna och de runt omkring där tar sig dit för det är hemmamatch som kommer bli en riktigt härlig derby mot Norge. Truppen som är uttagen den här gången är målvakter Serena Backmark, AIK, Sofia Järn, Norrköping, Angel Mukasa, Rosengård. Backar, Nessin Akun, Växjö, Ebba Handfast, Norrköping, Emma Pensäter, Växjö, Sofia Riddy, Kristianstad, Alva Selerud, Linköping, Hanna Wik, Häcken, Emma Östlund, Linköping. Mittfält forward, Lisa Björk, Linköping, My Kato, Norrköping och stanna kort till vid Evelina Döljan som är tillbaka igen, numera i Orlando Pride. Matilda Eriksson Kristell, Malmö, FF, Louise Warfner, Djurgården, Evelyn EJ, Milan, Monica Josoba, Häcken, Cornelia Kapox, Linköping, Vilma Leidhammar, Norrköping, Tilde Lindvall, Vålerenga, Emma Paljevic, Malmö FF, Emilia Pelgander, Leicester och Johanna Renmark ifrån Brann. Så det är truppen som vi åker till England och sen till Gävle med. Tack för det. Då välkomnar vi Peter upp igen och öppnar upp för frågor. Inväntar den här mikrofonen om ni vill ställa fråga så hör de som tittar där hemma också. Någon som känner sig som vill börja.
Hejsan Peter. Hej. Vad är status på Nathalie Björn och hur skönt är det att få Magda tillbaka in i truppen? Vad sa du med Nathalie Björn? Jag hör... Det var status på henne. Ja, precis. Nej, men, vi följer liksom från dag till dag här vårt medteam ihop med Chelsea och följer liksom status på henne. Så att, hon skadades ju här mot Everton och har inte kommit till matchen. Så att, vi följer det och så får vi se vad som händer där framöver. Just nu så är det Chelsea som äger frågan vad hon är exakt i hela. Men vi har koll på det. Magdalena Eriksson, naturligtvis skönt att hon är tillbaka. Också då en av, man säger, tre spelare av rutinerade här, Fridolina naturligtvis också och Elin då, som var med förra truppen men inte var spelbar där. Så att det är tre spelare som har varit och är fortfarande naturligtvis väldigt viktiga för det här landslaget. Och i Magdalenas fall så har det varit en rehabtid och Magda är liksom en sån här, ja, man har sett henne i träning, man vet allt, så kommer hon att göra allting liksom för att vilja stå och vara en startspelare här mot England. Så att vi får se henne när de spelar ju här i helgen mot Frankfurt, så vi får se, eller jo, Frankfurt, och så får vi se liksom var hon är någonstans där, men naturligtvis jättebra, inte bara på plan utan naturligtvis också utanför plan, så är Magda en lagkaptenstyp för oss, så att skönt att hon är tillbaka. Peter, Fridolina Rolf är tillbaka efter lång frånvaro. Vad tänker du om det? Ja, nej, men det är ett, hon har ju förklarat själv den här långa resan som hon har gjort och den höll ju på egentligen från förra våren här när hon vilade det här knät och spelade Champions League-finalen, fick möjligheten att avgöra den. Och sen hade vi liksom en resa under VM när vi hela tiden fick balansera både träning och väldigt bra jobb av både henne, medteamet och också kan man säga med samarbetet med Barcelona. Liksom att de, ja, man säger egentligen tillätna att åka till VM här med tanke på den skada som var. Hela genomförandet där och någonstans så var det obevekligt att hon skulle opereras och göra det efter VM. Och oerhört skönt naturligtvis att hon är tillbaka och följtna både i inhopp och starter här. Så att, det är samma sak som med Magda, det är inte bara en viktig spelare på plan utan också en viktig spelare utanför. Och startar man i Barcelona så är det klart att ja, då tillhör man gärna världens bästa spelare. Och får man tillbaka en av världens bästa spelare så är vi väldigt tacksamma. Vid den förra samlingen så hade du Sempan och Koste som lagkaptener. Hur resonerar du denna? Hur vi resonerar nu, det är som alltid. Man kommer meddela spelartruppen först hur det kommer att se ut. Men man kan säga så här att vi kommer nog att fortsätta på två lagkaptener. Sen vilka det blir i den här samlingen, det kommer vi meddela ut på först spelarna och sen meddelar vi ut det sen efter. Det finns bra alternativ kanske. Då undrar vi om det är någon ytterligare fråga i gänget som är på plats här eller om vi ska fortsätta med dem. Ja, men Peter, du var inne på det själv, det här med speltid och sådär. Det är ganska många i den här truppen som har lite si så där med speltid. Just nu, hur stort problem är det? Ja, men det vet man inte egentligen. Utan det var lite som jag var inne på. Att, det är klart, när du startar matchen på England på fredag så matematiskt allting så vet du att du behöver sex spelare som kan spela 90 minuter. Fem byten kan man göra så att det går att laborera med det utifrån. Naturligtvis det kan vara skadedelar, det kan också vara speltid och så vidare. Sen är det ju naturligtvis hur man gör träningsmässigt emellan. Så att, är man bra liksom på att hantera att man får mindre speltid med att på så sätt både klubb och spelare själva se till att man får bra träningar så kan man ändå naturligtvis vara en 90-minuters spelare i våra ögon. Men sånt här vet vi inte förrän, och så är det alltid, vi vet inte det förrän vi samlas på måndag när vi får liksom rapporterna från helgen, hur mycket har de spelat och
eventuella småkänningar och så vidare. Så att, man behöver 6 stycken som spelar 90 och av dem så är ju oftast en målvakt. Jag har inte bytt målvakt än. Det får man se om det blir någon gång. Men, så man har 5 stycken liksom som ska klara av det. Sen vill man ha lite marginal i det hela. Men jag ser ibland som att spelare som ibland kan komma in och som... Jag tror alla spelare vill starta. Det är liksom självklart. Men får de här som kan komma in och förändra en matchbild. Och det är väl därför jag ofta så har pratat om både startelva och slutelva. Man behöver någon spelare som kan komma in och förändra. Och vara väldigt bra på de här inhoppen. Och det kan man ibland visa i sitt klubblag genom att man kommer in där och gör bra inhopp. Utan att förändra sig att spelarna vill alltid starta. Men det optimala är naturligtvis värt att alla är startspelare i typ Barcelona. Då är frågan om vi har någon ytterligare fråga till Peter eller om vi ska fortsätta med radio- och tv-intervjuer här vid sidan. Då säger vi tack för nu. Tack.